V-E-N-E, video. Yippee! Lennar vi på samma ställe som innan. Eller kanske går om jag postar den imorgon. Kanske inte tid att posta den idag. Jag gjorde den i alla fall samma tid som jag postade den videon. Jag ska posta den lite senare efter lite tid. Men japp. Och gillar där nästan helt själv. Bara en annan som landar här förutom jag. Som jag sett kanske jag hittar några andra. Och det är någon som vill lära mig att skjuta. Jag. Men med att jag är family friendly. Som jag svär lite i videon. Så snälla bara se till det. Jag ska försöka. And please subscribe. Snälla prenumerera på kanalen så länge. Jag ska se om jag kan vinna denna säsongen. Vänta lite, jag har väl en vinst. Jag ska bara kolla. Jag får inte varför. Vart är crown win? Jag kan crown win och check. Jag dansar än så länge. Där. Hej, jag kan ha den från Winchock. Nej, jag har en. Yippie! Kan du mena vad jag har med den? Yippie! Oink, oink, oink. Alltså jag har inte hinnat posta förra videon när jag drog på denna videon. Kan han gada hoja, hoja? Buono. Tutto santo che è buono. And fear you that end will love. Kan du sluta snipera?
Nej, jag är så uppgörd när den är hej.